Hej och välkomna till Sundhult. Idag tänkte jag prata lite om solceller och lite så som vi ska sätta in i den nya äggmobilen. Det tar sig. Äggmobilen börjar bli klar. Det vi har kvar det är att montera lite el, höll jag på att säga. 12-voltsystem med en solcell i äggmobilen. Bland annat så vill vi ha lite belysning inne, framförallt då i redesutrymmet så att vi kan tända när vi plockar äggen där inne. Så vi har skaffat oss LED-belysning, köpte kit om 6 stycken sådana här LED-lampor, 12 volt som vi ska montera upp i taket. Det fanns med fästen, en liten aluminiumskena och så är det ordentligt med LED-lampor där. Och det tänker vi driva med ett bilbatteri som laddas av solceller. Och då har vi köpt ett solcellskit där allting ingår. En 100 watts solcellspanel inklusive fästen har vi köpt. Med half-cut-celler faktiskt på den här. Vilket betyder att den inte är lika känslig mot skuggning som vissa andra solceller. Kittet då som vi valde att skaffa, den heter EcoWorthy och ett 100 watt system. Och då får man med installationskablar här. Och då är det så smidigt så att baksidan på jag kan visa det här om jag tar upp den. Så finns det kontakter här för att koppla in själva solcellen. Och då får du med kablage med kontakter på. Dessutom kontakter så att du inte kan koppla fel. Här kan ni se det. Grova kablar. Man får också med en styrenhet där man kopplar in själva solcellen. Man kopplar in batterier. Och man kopplar in sin last. Plus att det finns USB-uttag. Så man kan köra lite USB-utrustning om man vill i den. Och på displayen så kommer man att se då precis hur det laddar för tillfället. Om det laddar, hur mycket och spänning på batterierna och sådana saker. Så det kittet, det hade allting i sig där. Så att det kom som ett paket så man behövde inte tänka så mycket. Så den ska upp på taket och vi sätter den fast på taket. Vi kommer inte att göra så att man vrider den och så efter solen. Den är lite överdimensionerad för behovet. Och det gör ju att den kommer att klara av att ladda. Även om det inte är superbra väder. Vi har också skaffat några såna här timers. Som är 12 volt styrd timers med 17 till frånslag som vi kan programmera om vi vill programmera belysningen. Och det finns också manuell till- och frånslag där. Så vi kan programmera belysningen om vi vill ha vissa tider, till exempel på kvällen om det är så att vi vill att hönorna ska hitta in. Styrenheten som används till solcellerna är en så kallad PWM, alltså en pulsbreddsmodulerad enhet. Enklare teknik, billigare är den här och det duger gott för vårt ändamål här. Timern och den här styrenheten eller regulatorn kommer vi sätta in i ett skåp inne i äggmobilen. Oj, så. Där det här kommer att sitta kopplat. Och i den här så kommer vi också sätta en säkra av lampor och så här inne. För att dra ledningar och så runt om i äggmobilen i taket och sånt så kommer vi använda en flexislang som skyddar elledningarna lite. Vid lampor och så kommer vi ha lådor för att lätt kunna reparera och byta ut och komplettera med grejer. Så då har vi fixat sådana här kopplingsdoser som vi kan koppla in som vi kopplar in flexislangen till så här då. Och så kopplar vi elkablarna där i
Och för att tända och släcka så använder vi vanliga brytare. Kommer att dra en kabel till varje lampa ner till den här lådan. Och det gör vi för att då kan vi koppla om där och styra varje enskild lampa. Så det är lättare att dra elledning eller en ledning till varje lampa nu än att försöka göra den ändringen sedan. Och då ger det oss möjligheten att styra lamporna på olika sätt. Bara det att man kan ha flera lampknappar för att släcka och tända. Och placerar vi lamporna lite olika inne i äggmobilen så kan vi ju göra olika sekvenser och tända upp olika delar av äggmobilen. Så det är nästa projekt att få dit alla de här grejerna in i äggmobilen och se om vi kan få lite ljus. Ja, blå himmel, solen lyser som bara den. Solpanel uppe på taket. Jag tänkte jag skulle visa lite på den här elinstallationen som vi har gjort här nu då. Så om vi hoppar in. Välkommen in i redningsutrymmet alltså. Här på väggen så har vi hjärtat i den elinstallationen som vi har gjort i den här lådan så att det är skyddat från miljön här. Alla kablarna går in i lådan och de går via såna här flexislangar som vi har dragit i äggmobilen i taket och så fram till lamporna just för att de ska vara skyddade och det är lätt att byta kablar om det skulle hända något eller om vi vill komplettera eller så. Solcellsregulatorn som vi använder här är en PWM, pulsbreddsmodulerande regulator. Vill man maximera och få ut ännu mer av till exempel molniga dagar så skulle man valt en MPPT som då hittar hela tiden maximal uteffekt ifrån solcellerna. Men i vårt fall så duger det gott med en sån här och vi har USB-utgångar här. Så om man skulle vilja lägga hit till exempel en Raspberry Pi för att styra saker så kan man göra det och driva det härifrån. Då skulle man kunna byta ut timers mot en Raspberry Pi. Och sen så har vi här möjligheter att göra olika inställningar i den här regulatorn och vilken batterityp och hur länge det ska vara på. Vi ser att det är 22 grader här i regulatorn just nu. 0,1 ampere får vi utifrån själva solcellen nu. Och det beror ju på att det är inte så mycket i och med att batteriet är fulladdat just nu. Och så kan vi se belastningar också. Så om jag tänder en lampa eller flera lampor så ser man att hur mycket ström det drar och så. Så det är vad som finns i det skåpet. Solcellsregulatorn är då också kopplad ner till ett batteri som vi har på golvet. Just nu så är slangen här, flexislangen är lite uppdragen där. Beroende på att vi vet inte exakt var batteriet kommer att hamna eftersom vi inte har satt in våra reden än. Tända och släcka lampor har vi knappar här individuellt för varje lampa. Ni ser här att det blir skillnad. För där uppe sitter LED-lampor, två stycken här i redesutrymmet. Så vi har bra belysning här inne i redesutrymmet. Ni kan ju också se här att vi har satt upp en flottörbox för att kunna koppla in vattenklockor. Sedan så sitter den redan på plats i skydd. Redesutrymmet här kan vi gå in till sittpinneutrymmet. Och vi kan då tända de lamporna, de två lamporna som finns här inne individuellt också med brytare vid dörren. Och ni ser den här gången in och här ska ni få en bonus. Ni som har tittat hela vägen hit nu på den här byggbeskrivningen av elsystemet får ett sittpinnetips. För att har ni tittat på den filmen om våra sittpinnar så vet ni att man räknar ut i hur många meter sittpinnar man behöver. Och nu har vi ju en öppning här emellan för att kunna gå in i det här utrymmet och bland annat nå dörren som är där. Nu har vi också gjort så att vi har satt i sådana här som man kan ta väck helt enkelt. Så. Eller då sätta i för att få större sittpinneutrymme så har vi gjort det hela vägen ner. En U-balk där som bara
trä på. Vilket gör att vi får 50 cm extra sittpinnar överallt. Och så har vi hoppat över en här nere för att göra det lätt att hoppa in och ut för hönsen genom luckan. De flesta lär ju gå allra längst ner här, men vi har lämnat den öppen också. Men på det här sättet så utökar vi antalet sittpinnar. Ser ni lampan också som är längst bak i utrymmet. Och ni ser att flexislangen går skyddat. Och så sitter det då elkopplingsdoser vid lamporna så att det är lätt att byta till annan lampa eller justera. Och dessutom längst bak här i utrymmet, borta där på väggen, så ser ni att där sitter en eldosa också med möjlighet för att koppla in styrning till luckan där sedan då. Så att det har vi dragit fram elkablar. Och hela systemet är ju 12 volt system då. Den här dörren, jag kan visa det också, kan vi ju öppna inifrån. Det har ni säkert sett i en annan video. Så att det är lätt att komma in. Julhusen är skyddade nu. Här har vi en varvel så vi kan öppna och stänga den här redesutrymmet från bägge håll. Ska vi se. Man kan göra det med en hand också. Det är en utmaning. Så är det stängt där. Så nu är det bara redorna kvar här inne. Sen är hela äggmobilen klar. Ska vi komma ihåg att stänga den fina lådan. Så där. Finns till och med nyckel. Och så släcker vi belysningen. Och sen så kan vi gå ut. Det var vad vi hade att visa om elsystemet i vår äggmobil. Och till nästa video så säger jag hej hej från Sundhult.